Ja, jo, nej, men det här är alltså mycket riktigt en ordentlig pjäs, sju år in the making. Frigjorda tider, när porren blev kultur och kulturen blev porr. Och den här boken är, kan man säga, en skildring av en tid från, säg, början av 60-talet och en ganska bra bit in på 70-talet, när synen på sex blev allt friare. Positionerna av vad man fick säga och visa upp i det offentliga rummet, de flyttades successivt fram hela tiden. Och vi har i den här boken försökt skildra vilket avtryck det gjorde på kulturen. Alltså i början av 60-talet så var ju synen på sexualitet ganska ordentligt annorlunda från hur den är idag. Abort var fortfarande någonting som enbart medicinalverket kunde fatta beslut om, och homosexualitet var visserligen inte kriminaliserat, men det var fortfarande sjukdomsklassificerat, och sex utanför äktenskapet var någonting ganska stigmatiserat. Men det här var också en tid av gott ekonomiskt välstånd i Sverige. Gemene man hade helt plötsligt fått den ganska nya uppfinningen fritid. Och då fanns det mer tid att lägga på, inte bara ren överlevnad, utan också mer, vad ska man säga, individualpolitiska frågor och liknande. Och det blev ett decennium av mycket ifrågasättande av gamla normer, däribland då sexuella sådana. Och det fanns en ganska stark sexliberal strömning i tiden som menade att den sexuella njutningen hade ett egenvärde i sig, att den var helt frikopplad från äktenskapet, och som ville göra upp med gamla konventioner och framför en nyare syn på sexualitet, helt enkelt. Fräschare, modernare. Ut med Luther, in med Freud, skulle man kunna säga. Och det satte ju då också sina avtryck på kulturen, för att många inblandade i den här rörelsen tyckte väl att den standardiserade pornografin var någonting dåligt, men att pornografi i sig var någonting bra. Någonting som, om man skulle bara kunde skapa en bättre, en högklassig pornografi, så skulle det kunna bidra till ökad sexuell frihet, ökad sexuell njutning och därmed en bättre värld. Det fanns en föreställning att det gick att kombinera pornografi med i stort sett alla andra konstformer, filmer och böcker och musik. Och att man också kunde kombinera pornografi med religiösa och filosofiska och politiska diskussioner. Och det är lite det som vi har försökt skildra i den här boken. Vi intervjuar författarna bakom porrromaner där gruppsexorger blandas med diskussioner om vapenvägran och individpolitik. Vi skildrar när en handbollsförening i Malmö drog in pengar med hjälp av samlagsshower, när Lars Norén skrev noveller för olika porrtidningar, när Gröna Lund arrangerade stripptävling samtidigt som teatergruppen Narren ordnade politisk teater om Latinamerika precis runt hörnet. Vi skildrar när Ulf Brunnberg och Tor Isedal och andra etablerade skådespelare var med i naken musikal på Folkan. När kändisar som Lasse Lönnroth och Lill Lindfors gick ut i tidningarna. Vad säger du? Lasse Lönndahl menar jag. Lasse Lönndahl och Lill Lindfors gick ut i tidningarna och menade att vi borde ha statliga bordeller. Och när statliga bordeller faktiskt också var en fråga som debatterades i riksdagen. Och liberala ungdomspolitiker drev frågan om samlagsrum i skolor. Var en sån sak. Men också vilket avtryck det här gjorde på kulturen. Och en ganska central person, både i den här boken och för det som vi nu alldeles strax ska se här, är Bengt Anderberg. Och det honom ska Martin berätta lite mer om. Bengt Anderberg var en känd och etablerad författare som i många år hade drömt om att få skriva porr. Och den här filmen vi ska se nu bygger ju på en novell av honom som heter När det gick för Kyrkoherden. Och den skrevs till den första volymen av en antologiserie som heter Kärlek. Och som kom ut i hela 14 volymer från 1965 till 1970. Och syftet med den här antologiserien, det var att skapa konstnärligt högtstående pornografi. Och det skulle vara pornografi. Bengt Anderberg var mycket noga med det. Det skulle inte vara erotik eller någonting sånt, utan det skulle vara porr. För att han ansåg att porr var en fullt respektabel och legitim litterär genre på samma sätt som deckare eller historiska romaner. Men problemet med porren tyckte han då var att den nästan alltid var så erbarmligt dåligt skriven. Så han tänkte att om man anlitar
kända författare så kan man höja nivån. Och det var det som var tanken då bakom den här kärleksantologiserien. Där PC Jersild, Göran Tunström, Anders Harning och många andra kända författare var med och skrev porr. Och när den här första volymen kom ut då, 1965, så uttalade sig Bengt Anderberg i en intervju och sa att om 100 år ligger alla och älskar med varandra och känner sig lyckliga. Jag tror att med allmän läskunnighet kommer också total frigjordhet. Nu vet jag inte hur allvarligt menat det här uttalandet var, Bengt Anderberg, men det säger lite grann om optimismen i den här tidsandan. Att optimismen och tron på att om vi bara gör oss av med alla hämningar så kommer allt bli frid och fröjd. Huvudpersonen i den här novellen då är ju alltså en kyrkoherde. Och det är ingen tillfällighet. För att sexliberalernas största motståndare på 60-talet var ju kyrkan. Det var först på 70-talet som kvinnorörelsen började göra sina röster hörda. Men på 60-talet var det kyrkan som motsatte sig sexliberalernas idéer. Bengt Anderberg älskade då att provocera kyrkan. Och han gick ett steg längre i den sjätte volymen av kärleksantologin med en novell som heter Himla kärlek. Där Jesus och Maria och den helige ande involveras i sexorgierna. Och det ledde till en riksdagsdebatt där några riksdagsmän krävde att novellen skulle Bengt Anderberg skulle åtalas för ärekränkning. Att han hade ärekränkt Gud. Alternativt förtal. Att han hade förtalat Gud. Men av det blev inget. Men sen några år senare då så var det ju dags att filma den här novellen. Och det väckte enorm förhandspublicitet. Bengt Anderberg såg framför sig liksom att Fellini skulle regissera filmen och Anthony Quinn skulle spela kyrkoherden och Anita Ekberg skulle ha en ledande roll också. Det blev ju inte av det heller. Han fick Cornelis. Just det, han fick ju väldigt många kända stjärnor. Ja, han fick en Fellini-skådespelare. Jag kan inte uttala hennes namn, men ja, ni ser henne i rollistan. Jag ska lämna över till Anna-Lena här och prata lite mer om filmen. Men den fick ju väldigt dåliga recensioner, kan jag säga. Men den utlöste också en kontrovers. När den kom, Jarl Borsén som spelade kyrkoherden då, han var väldigt missnöjd med den här filmen och så och gick ut i tidningarna och sa att de borde ha lyssnat på, han försökte rädda filmen, men det var ingen som lyssnade på honom. Och nivån på den här diskussionen var att då svarade Torgny Wickman att Jarl Borsén hade bara fått rollen för att han ser så töntig ut. Och då svarade Jarl Borsén att ja, jag är i alla fall tacksam att jag inte ser ut som Torgny Wickman. Det var väl också en del som anspelade på novellens ursprungliga titel när de recenserade filmen. Det gick inte för kyrkoherden, var en vanlig rubrik. Ja, du får komma hit. Hej. Jag ska bara säga någonting mer om filmen. Jag tänkte att alltså det är samma regissör, det har ni förstått kanske då, för båda de här filmerna. Och han var ju lite grann, kan man säga, mjukporrens liksom hela tiden på. Han hade ju haft en karriär från början på 50-talet. Janne Halldorf var det namn som jag letade efter. Han var extremt produktiv. Han hade ju från början gjort någon sån här Edvard Persson-film. Vad heter det? Någonting på Glimmingehus. Natt på Glimmingehus hade han gjort på 50-talet. Och lite annat. Sen gjorde han reklam jättelänge. Så han var ju en ganska åldrad man. Han satt igång och göra de här kärleksfilmer och ett återkommande tema, om ni känner att ni får mer smak och vill kanske abonnera på Kaltpix till exempel och så finns det bland annat Eva den utstötta som man kan ännu mer se det här med unga kvinnor och väldigt mycket sex. Man liksom lockar mannen och det är något väldigt, och det tror jag är ganska typiskt för de här filmerna. Det var någon som kommenterade det i pausen som jag pratade med, det här att å ena sidan så är de ju liksom, det är ju mjukporr, det är inte liksom hårda grejer utan det är ganska ändå, liksom, man visar inte jättemycket trots allt.
Och det är också ganska typiskt för de här filmerna. Och de går på bio, ska man säga också. Alltså det gör de en bra bit in på 70-talet innan de börjar bli mer hårda. Och de recenseras, har ni också förstått, i vanlig press. Och de, om man tycker att de ändå... Alltså, nu får man komma ihåg att filmen var lite annorlunda vid den här tiden. Det var liksom, går inte riktigt att jämföra. Men det är ju samma kamerateam och sådär som gör Bergman-filmer. Och det är inte någon skillnad. Liksom rent tekniskt är det samma fotografer och samma människor bakom filmerna. Så att allt det där är identiskt. Men Wickman skulle jag bara säga också att han gjorde bland annat de här kärleksfilmerna som om ni kom, har ni sett någon av dem, det kanske ni har gjort flera av er. Kärlekens språk. Ja precis, Kärlekens språk. Och det, de har ju också egentligen en ambition, där var det väl ännu mer tydligt, nämligen det här att man skulle liksom berätta någonting om något, liksom kunskap. Man satt i vita rockar och hade experter runt ett bord som ligger i pannan i djupa veck, och sen så är det och visar de första samlagsscenerna på som svensk film har visat. Åtminstone den på så här stora dukar och biografer och så. Och även den här tror jag att ni kanske reagerade på den förra vi har sett. Att det här att det fanns ett sånt allvarligt budskap någonstans. Att hon är ju ändå liksom ett offer, hon ska botas. Och samtidigt så använder man hennes sjukdom då ändå till att exponera nakenhet. Så att hela tiden är dubbeltydiga. Och det är jättetydligt i den här Eva den utstötta också. Den här vi ska se nu är ju då skiljer sig lite. Och det här är också en genre. Det finns fler, vet du, Vindinge Vals heter den, tror jag. Alltså flera sådana som bygger på litterära förlager och kanske inte har lite lägre nivå på sexet på ett sätt, men liksom mer som en burlesk skröna, berättelse ganska mustigt, och andelen kända skådespelare är ännu mycket högre i de här filmerna i regel. I den här får ni se, Cornelis har ni hört talas om redan, jag ska nästan, nu har jag ingen hand över så jag kan läsa listan, men det är en massa, det är Åsa Nisse, Jan Elfström är med, det är Kim Andersson, det är en Fellini-skådespelare ska vi redan sagt. Det är hon, mellan Amarcord och vilken annan film har hon varit med i? Ja, det är framförallt Amarcord, hon är gradiska. Margarine Noël heter hon. Precis. Det här är hon som blev vackra i röd klänning i filmen som alla tjänare. Ja. Den fina damen. Margit Carlqvist. Margit Carlqvist, ja. Precis. Diana Kjær, naturligtvis. Diana Kjær förstås. Och Diana Kjær är då också den här mixen utav. Diana Kjær är ju någon som är med otroligt många av de här filmerna vid den här tiden och så. Men så är det då andra skådespelare som liksom gör ett inhopp någon gång bara sådär. Och ganska typiskt tror jag, det gäller både den här filmen och den förra vi har sett, är att det är liksom i princip två kategorier. Det är unga, oetablerade skådespelare för vilka det här är liksom kanske någon slags väg in i yrket. Men också en ganska harmlöst och kul och lite coolt sätt att tjäna en hacka. Därför att det är modernt, det är visionärt, det är liksom ganska okej att vara med i såna filmer vid den här tiden. Så det tvekar man inte inför. Och Stellan Skarsgård var ju ett bra exempel då i den här förra filmen. Per Mattsson är samma också som var med i en roll. Sen är det de här gamla stötarna som gör några år på slutet av sin karriär. Och som, jag menar, Rydan, har vi pratat om Rydqvist och vi har Ragnebåren. Alltså det är många av de här som har en karriär kanske långt tillbaks, 50-talet och så, som kommer då. Kommer igen i de här. J.P. 3 gjorde väldigt många roller i såna här filmer under några år. Sen kan man också, vilket jag kan tycka, jag har ju sett massor, för jag skrev faktiskt ett av de här filmkapitlerna. Alltså plötsligt liksom i en film som då innehåller förhållandevis mycket naket och erotik och visar förhållandevis mycket, så kan plötsligt liksom Göris Pettersson glida in och vara någon sån här ampermorsa till någon. Alltså det är väldigt så här skådespelare, vem som helst egentligen kunde dyka upp i princip, inte riktigt men nästan. Och John Harrison också, extremt påklädd och sådär. Det fanns enstaka väldigt prestige, skådespelare med hög prestige. Vi kan ta till exempel Kevin Hjelm, som ju Kvarteret Korpen, när han var ute på nationalscenen. Och, som alltså varvade under samma perioder Shakespeare och Molière och sånt på nationalscenerna med att delta i en massa filmer då som... förhållandevis, men det var ju mycket så här klappa bröst och... Och hålla på en massa olika sådana bordelliknande miljöer med unga flickor som man skulle ragga upp och sådär. Alltså inga repliker som hade platsat på Dramaten direkt. Och han är ett exempel på någon som faktiskt också både kan gå från ett väldigt prestigefullt läge till att göra sånt som kanske väckte lite mindre lovord i pressen, om vi säger så. Ni har redan nämnt den här, hur mottagningen på den här var. Så att, välkomna till nästa film. Vad är det för årtal på det? Årtalet på den här ska jag faktiskt... 70, så den är alltså lite tidigare. Det jag ska säga, bara sista grejen jag ska säga också, att den här är alltså före den lag som försvann 1971. Sårande av tukt och sedlighet fanns det en lag som hette
fram till 1971, och efter det så är porren i princip fri. Men det är inte så där markant, för att egentligen så har ju det här börjat lättas upp redan innan 71. Men det har en viss betydelse. Okej. Okay. Och om ni vill så finns den här boken alltså att köpa här ute sen på boken. Jag vill berätta ännu mer om allt. Och som ni också förstår är detta extremt belästa och väl researchande författare som har skrivit den här boken. Så att det är mycket kul. Jag har en fråga här. Alltså den dumma frågan, who the fuck are you, liksom, vadå? Det här är... ett projekt från Linköpings universitet. Det här är författare som är entusiaster och har börjat från början. Det började väl egentligen med en spaning från Martin här, kan man säga. Och vi ska dra... Ska vi dra den kort? Ja, men liksom, vad är bakgrunden till att ni gör det här? Nej, så här var det. Alltså, Martin är då bibliotekarie och forskningsbibliotekarie, men har som ett intresse sedan många, många år tillbaka att skriva om svensk nöjeshistoria och film, och du håller på mycket med olika ämnen. Katten Stofil fanns en tidskrift som gavs ut, mycket serier men också långa artiklar som Martin skrev. Och han har gjort mycket sånt genom åren, och han skrev en jätterolig artikel i en tidskrift för ett antal år sedan som vi skrattade gott åt och som hintade en del av det som den här boken innehåller. Och jag sa på en gång, det här borde du göra en bok utav. Och då pratade han med Trampe som också har egentligen samma ämnesområden mycket, men som nu för tiden du är väldigt verksam i olika poddar, till exempel Snedtänkt, till exempel, ja. De La Morta. Ja, vi syns på alla möjliga sådana sammanhang. Och du och jag har ett udda intresse att vi gör ett långt och herrans program om julmusik varje år i P4 gemensamt, det är det vi brukar jobba med. Så att men vi kände varann mycket också på grund av ett intresse för udda kultur och musik, film och sånt. Och jag är journalist, ska jag säga, så det är mig jag kommer till nu. Nazism, tänker man ju bara. Ja. Kommer det här? Det som folk inte vet om mig är då att jag också har ett väldigt intresse för udda kultur och nöje och sånt. Nystidshistorien, och då stöter man oundvikligt på sånt här. Liksom annonser för porrklubbar i Expressen och Aftonbladet, eller att nu uppträder berömda internationellt kända trollkarlar på Chat Noir, eller nu ska Gröna Lund ordna stripptävling. Vi har liksom stött på sånt där hela tiden och började samla på oss. Ja, och lagt det på hög, kan man säga. Alltså, det är väl det enkla svaret. Vi har lagt det här på hög ett antal år. Men vi kan väl säga just frågan varför vi har skrivit den här boken, och om det är Linköpings universitet eller så, det är det inte alltså. Utan... att det har tagit så lång tid som 7 år är ju för att vi jobbar med andra grejer vid sidan. Det här har vi jobbat med vid sidan om, och ingen har gett oss uppdrag att skriva boken, utan det här är labor of love. Och därför har vi har skrivit på ledig tid. Därför att vi tycker att det här var så spännande och vi hittar så mycket grejer hela tiden. Det här är en nästan outtömligt ämne. Vi skulle kunna hålla på i 7 år till, men någonstans måste vi sätta punkt. Kommer del 2. Ja, det hoppas jag. Men alltså, ni förstår när man ska hitta liksom Ingmar Bergmans ofullbordade mjukporrsfilm. Manuset har vi hittat. Och så får jag passa på att rekommendera den där Spotify-spellistan. Just det, det kan vi göra. Stort nöje. Ja. Som heter samma sak som boken. Ja. Och musik på temat. Så kan man ju då undra, varför ger Klubb Superåtta ut den här boken som ger ut gamla svenska kultfilmer? Jo, därför att vi ingår ju i en krets av människor som gillar popkultur eller B-kultur, med Klubb Sunkigt. Det finns många som är intresserade av den här tiden som kanske aldrig har forskats på eller skrivits böcker om. Och jag menar, min bok då om svenska kultfilmsaffischer där DN skribent säger nej, sådana här filmer fanns inte. Trots att han har en bok på 360 sidor framför sig. Det är lite om en kultur som inte har fått finnas, och nu skriver vi om det och ger ut det, och det är skitkul. Och ni har ju också kunnat bidra med ett ganska gediget bildmaterial. Ja, vi har ju en del bilder också. Men den är också oerhört rikt illustrerad med material från tiden och formgiven av Johan. Men jag tror vi måste visa film nu, eller? Klockan börjar bli mycket. Ni märker hur det kan bli. Kul, kul. Mycket nöje och mycket nöje.